Mitt på hiss. Den här har jag fått en ny styrsystem från Hiss-TV. Men knapparna, det är originellt. That's it. Vad kan jag göra? Det är fan upplysning där. Precis och skulle faktiskt ovunrack idag. Vet inte. Det står tvättskin utanför problemet. Jag såg det. Ja. Är det kriktstyrning också? Det får vi se.